Välkommen tillbaka till Skyttebloggen, där doktorn alltid ordinerar mer bly. Och en frusen helg för årets första test. Vi får se så att vi inte halkar och bryter alla våra ben, men vi ska göra det vi kan. För att få ett bra test helt enkelt, inte bryta våra ben. Finland. Kaffe, snö, bastu och vansinniga mängder sjöar är det som oftast dyker upp när man tänker på vårt grannland i öst. Men de har även en intressant historia av vapenproduktion i form av Saco och Valmet. Senaste tiden har det även ploppat upp en tillverkare som vill brotta sig in i vapenvärlden. 2016 stod en man vid namn Riku Hannukainen och funderade på hur man skulle kunna ta sig in på vapenmarknaden och slåss med mer etablerade vapentillverkare. Han köpte då en vapenfabrik en bit utanför Tampere av en tidigare välkänd tillverkare av handgjorda vapen, Juri Jalonen. Juri har tidigare designat och producerat handgjorda vapen för silhuettskytte. När han skulle gå i pension sålde han den till Riku. Med en fabrik i sin ägo startade då Harry Hannukainen sitt företag NCO Firearms. 2017 hörde han av sig till sin gamla vän Toni Käräjämies som var designer. De kom överens om att skapa ett tjänstevapen som kan slåss med alla AR och AK-varianter som finns. Resultatet det blev KAR 21. Käräjämies Automatic Rifle 21. Ett gevär med tydliga Bushmaster ACR-vibbar där byte av kaliber ska göras snabbt och smidigt med så få verktyg som möjligt. Tack vare Carl Olsson Shooting Sports i Solna har vi fått möjlighet att utvärdera en KAR 21 i kaliber 223 och en i 308. Har den något att komma med i den AR-dominanta värld vi lever i? Om vi kör lite snabb genomgång bara av bössan innan vi sätter igång. Flamdämpare. Den följer inte med geväret när du köper den, så du kan få köpa vilken du vill egentligen. Gängan, det är en halvtum 28 på 223 och på 308 då är det 5/8 tum 24. Pipan, Lothar Walther. Så det är väldigt bra grejer, det går inte att säga något annat där. På den här så har den räffestigning på 1-12 tum på 308, 1-9 tum på 223. Men det här är en lite tidigare version. Köper du några idag, då är det 1-7 tum på 223 och 1-10 på 308. Gassystemet, det är pistong med kort slaglängd, det vill säga som en typ FN-fall. Ställbart i 2 olika lägen, normalt och silencer. Alltså lite lägre gas när man har ljuddämpare. Går även att stänga av helt om du kör 45 grader. Om man nu vill ha självskadebeteende och göra det. Om du drar varje gång. Sen kan man ju även så plocka isär det, men det gör vi lite senare. Manöverhandtaget. Går att byta sida på. Extremt enkelt. Kommer också visa lite senare. Hela upper receivern är ett solitt block aluminium. Så det här med free float, det har den verkligen. Det är inga konstigheter där. 1913 rail hela vägen. Ambidextriös på det sättet att ha säkring på båda sidorna. Och sen mag-releasen på båda sidorna. Greppet. Det är ett Magpul Mo på den här. Du kan ha vilket AR-15-grepp som helst. Kolven. Också vilken AR-kolv som helst. Avtryckaren. Det är NCOs egna. 2-stegstrigger på ungefär 1,5 kilo. Så du kan inte byta ut den mot en typ AR-trigger, tyvärr. Den är konstruerad och byggd av NCO själva. De allra flesta delarna det är deras egna. Förutom då pipa som är Lothar Walther och sen lite små grejer och sådär. Så det är verkligen en nordisk produkt. Har du någonting du vill säga så här initialt? Ja, det är väl egentligen att 223an framförallt är ganska tung i mitt tycke om man jämför med en okittad AR-15. Man märker att den är gedigen. Kvaliteten är god. Ja, känns verkligen som den är byggd för att hålla, minst sagt. Verkligen. Men annars så är jag nyfiken att prova och se vad den kan ge. Ja, jag med. Vi är här på en 100 meters bana. Vi börjar med 308 för där sitter kikarsiktet på. Ser lite träffbilder och sådär, lite känsla. Så kör vi 223. Och sen går vi upp till en lite kortare bana lite längre upp. Så kör vi lite 2-3 också. Lite mer rörligt.
Ja, utan att halka och bryta benen. Provar några skott med 308 här. Och det jag har att jämföra med, ljudet är trevligt, det är AK4. Men så vi skjuter några skott och ser hur det känns. Den är mjukare än AK4, det tycker jag. Det var i och för sig ett tag sedan jag sköt den. Men mjuk, trevlig och som man säger lätt för att vara en 308. Jag måste ju säga, nu har inte jag skjutit jättemycket 308, men den är lätt. Alltså Ja. den är väldigt trevlig. Alltså då jämför jag mot AR-15 framförallt. Och AR-15, ja, den kickar ju lite mindre, men Mycket mindre. supertrevlig. Den är väldigt mjuk. Ja, men alltså nu, som sagt, jag har inte så mycket att jämföra med. Nej. Men det är klart. absolut inte så att du reagerar på att Nej. det är jobbigt på något För liksom sätt. när jag sköt en Remington 700 308 utan mynningsbroms. Ja. Det gjorde ont, förlåt. Några av er kanske skrattar, men den här var ju mycket mjukare och trevligare. Och det är Ja. inte ens mynningsbroms på den här. Och sen så tycker jag att man hittar tillbaka till siktet fort. Ja, men den reser sig inte så mycket. Nu har det väldigt mycket med att pipan är så låg. Ja. Så den ligger ju ganska bra så. Ska vi prova att skjuta lite serie med den och se hur det går? Tycker jag. Yes. Första skotten, det är Saco FMJ, vanliga. Inget unikt alls. Siktet Vortex. Inte det bästa siktet i världen kanske. Jag vet inte ens om det är gjort för 308, så ha lite det i åtanke när ni ser hur den skjuter. Ja, vi ser hur det här gick. Nästa round, det blir Norma Golden Target match. Kanske lite bortslösat på det här siktet, men vi ser, det kanske blir bättre, hur den vet. Sen märkte vi också att nu när vi kör med den här silenced-läget då, det är ju att recycle är fortfarande väldigt bra. Med fabriksammunition i alla fall, så det är inget konstigt. Men vi kör igen. Jättemjuk och fin. Jättetrevlig att skjuta, så det är helt fantastiskt. Bland de bättre 308 jag har skjutit i alla fall. Jag tror vi hoppar över till 223 nu. Töntigt mjuk. Har vi någon AR här någonstans som vi kan jämföra med? Så bara känna om rak jämförelse här. Lite rappare. Rekylen på Kar-21, det tar mycket längre tid. Det är lite mer tjunk. Jättemjuk och trevlig. Det här är lite rappare. Och sen gör ju vikten sitt också, den är ganska tung. Men den är... Nej, det är... Jag är imponerad. Nu får Robin prova. Du har ju skjutit 223 förut, lite Ja. AR, inte mycket. Men... Inte mycket, men jag har i alla fall testat det. Så vi kör. Jajamensan. Alltså, jag måste ändå säga att den är mjuk. Ja, alltså Den det är- känns som man känner mekanismen. Ja, Tjunk. Och nu kör vi ändå på det lite hårdare gasläget. Men den är extremt mjuk. faktiskt. Det är ju inte svårt att hålla karmen på mål.
Nej, Nu är det delvis att den är tyngre som du sa i början. absolut. Och sen gassystemet är väldigt trevligt. Den funkar väldigt bra. Ja. Över min förväntan, Ja. måste Kul. jag säga. Så, nu byggde vi om 223 så ska vi testa lite spridningen på den. Börjar med GK vanlig. 55 grains DTX. Tänkte vi kör lite GGG. 69 grains, så lite tyngre. Avslutningsvis, lite fin ammo. The Lapua 55 grains. Nu tänkte vi att vi bygger om det igen och så kör vi lite mer rörligt med 223 i alla fall. Känner lite hur den är att använda. All right, då har vi kört lite långhåll. Det gick ju som det gick. Vi är inte så vana med det. Vi kör lite sånt vi är vana med istället. Tycker jag. Så nu tänkte jag att vi kör en liten build drill här. Det vill säga att 6 skott, 7 meter så fort man kan. Så ser man lite hur träffbilden är med tanke på hur snabb den är att få upp på mål. Are you ready? Stand by! Jag tror inte att jag har skjutit så bra med min AR. Nej, det vet jag faktiskt. Ja. Så att, Det här med att den inte reser sig. ja. Jättebra. Ja, Förstår du vad banan går ut på? det gör jag. Bra. Men jag är lite nervös att försöka slå dig. Men vi försöker. Har du gjort en build drill någon gång? Nej. Nej. Just därför. Spännande. Alltså det är fortfarande inom alfa. Ja. Det är lite mer utspritt. Ja. Men det är... Men, För att vara första bilddrillen så första. tycker jag det är bra. ja. Nu är ju du i PC-skit så... Jag vet i alla fall hur man gör. Ja, exakt. Lite. Snyggt. Jag är glatt förvånad över hur bra de presterar. Tycker att det har varit väldigt kul att vi har fått chansen att prova båda varianterna. Ja, verkligen. Och jag gillar dem. Båda. Ja, jag är glatt imponerad också, verkligen. Jag trodde inte att de skulle vara så här mjuka att skjuta, faktiskt. Jag trodde de skulle vara lite hårdare. Speciellt 308 blev jag imponerad av. Ja. Just för att det är en... Alltså det känns som att hela plattformen är gjord med för 308. Ja. Missförstå mig rätt. Det funkar jättebra med 223 också. Men den är lite tung. Jag ser inga problem med det egentligen. Träna mer bara. Det funkar hur bra som helst. Funkade jättebra på bilddrillen. Absolut. Hur bra som helst. Kommer ner på mål väldigt snabbt och enkelt. Pipen är så pass låg så det är rakt in. Den är till och med... Ja, den är faktiskt under kolven. Ja. Det är därför den ligger så pass fint. Oj. Och jag kan ju också säga det. Kanske skulle sagt det i början. Vårt förhållande med Enzio. Vi får inte betalt för det här uttaget. Vi har lånat med från Carlson Shooting Sports i Solna. Och jag pratade lite med Kasper på Enzio. Och han sa, säg vad ni tycker. Och det tycker jag de ska ha eloge för. Att det var ingenting att säga så här. Utan det var verkligen, säg vad ni tycker. Är en kass så är en kass, är den bra är den bra. Men det kanske är också att de är säkra på sin grej. Verkligen. Kan ju vara det. För att den är... Alltså jag vet inte om man ska annars säga att jag vill ha en. Jag ska ha en. Okej, ja, men... Jag ska ha en. Dock. Alltså även om jag jättegärna vill ha en 223-version. Då vill jag mer ha en 308. Ja, det är framförallt 308 jag tänker 20 på. tum som man kan köra DMR med. Jag ser fram emot de dagarna. Och för att hålla den här filmen lite kortare än vanligt så kommer vi att göra en separat film med frågorna som ni skickade in. Jag har fått svar på dem. Och sen kommer vi även göra en separat som jag plockade isär den och visar hur det funkar och sådär. Så ni har 3 filmer istället för en jättelång. För att om man tittar på våra stats så tittar ni inte på hela filmen ändå. Så vi är 3 olika, så ni får titta på det ni vill. Ja, jag vill tacka både Carl Olsson Shooting Sports och Enzio Firearms som fick prova de här. Det är helt fantastiskt. Verkligen. Sen tack så jättemycket till er Patreons som hjälper oss. Ni är för just i skrivande stund, höll jag på att säga, pratande stund. Så det är 13 stycken individer.
Ni hjälper faktiskt oss att stå för hostingen på vår hemsida. Mm. Tack så jättemycket för det. Och mer än så, så ordinerar doktorn alltid mer bly till nästa gång. Och glöm inte att stödja den lokala vapenhandlare.